Zlatan, Sverige fick en jäkligt tuff start med Turkiet i nya UEFA Nations League. Vi ledde med 2-1 och så gör de 2 sena mål och vinner matchen på Friends. Vad tycker du om Sveriges start? När du förlorar, det är normalt att det aldrig är bra ju. Och framförallt när du leder matchen och framförallt när du spelar på hemmaplan. Och det här var ingen träningsmatch. Det här var ett sätt att komma in i EM med det nya systemet. Så ingen bra start, men det finns ju flera matcher kvar att spela. Eller någon match kvar, för de är bara 3 i gruppen. Så. Ja, vi har ryssarna 11 oktober till exempel. Men du som spelare, tyckte du det var tråkigt att komma till de här träningsmatcherna där man byter ut 11 spelare i paus och man tänker bara på att inte skada sig och så vidare? Nej, men både ja och nej. Jag menar, en träningsmatch är inte lika viktig som en officiell match. Men samtidigt vill jag komma hem till Sverige, få spela inför svenska folket, bära landslagströjan och representera mitt land. Det var den kicken jag sökte. Och sen varje match för mig, träningsmatch eller inte, jag vill vinna. Och det tycker jag är det viktigaste, för det är min mentalitet. Som jag tränar ska jag spela. Jag kan inte förlora på träningen och tänk då på matcherna. Så varje gång du representerar ditt land, det är stort. Om det är träning eller officiell, spelar ingen roll. Det där är stort att representera sitt land. För de som är uttagna, det betyder att det är de som är de bästa från landet. Och nu har vi ryssarna 11 oktober. Hur viktigt blir det att vinna den matchen? Jag tror det är viktigt, för nu, de hade ett bra VM, de hade ett bra kval innan det, men man måste ju fortsätta. Det handlar inte bara om att 1-2 år, något är bra och sen man inte... Det är som om min karriär skulle vara 1-2 säsonger bra, sen resten är medioker. Det gäller om du vill vara på topp, det gäller att prestera hela tiden. Så nu är det lite upp till bevis och fortsätta prestera. Så förhoppningsvis kan de hålla sig där de har varit under de senaste åren och fortsätta.